50. Kort höger 50. Höger 50 över krön 80. Kort höger 50 över krön. Höger 50 för trean. Sen så 2. Bak. Kort höger 50. 60. Läng 60. Kort höger 50. Och så håller vänster. Kort vänster 3. Kort höger 520 höger 3. Vi har en höger till vänster, toppen, ungefär 100. Höger 4, plötsligt med krön 50, vänster, toppen 60.